och Charlie Weimers för ECR-gruppen och Sverigedemokraterna då, din koordinator i samma utskott, sa att man vill se ett förstärkt fokus på just återvändande, som Alice Bah Kuhnke nämnde, och bara om vi kan återsända dem som saknar giltig anledning att stanna kommer våra medborgare att hjälpa flyktingar som verkligen inte har någon annanstans att ta vägen. Håller du med om detta och har du i övrigt några kommentarer till den inledande presentationen från EU-kommissionen? Ja, jag håller fullständigt med Nicola Procaccini om att vi måste fokusera på återvändande av individer som inte har rätt att vistas i Europa. Vi måste fokusera på ett förstärkt gränsskydd. Vi måste säga nej till de förslag till tvångsmekanismer som kommissionen nu vill införa, som vill beröva medlemsländerna makten över migrationspolitiken. Men jag kan inte undgå att kommentera Christian Danielssons påstående om att migration är en naturlig del av Europas historia. Det kommer finnas i framtiden. Ja, migration har alltid funnits i Europa. Men låt oss sätta perspektiv på vad det är vi har. I Sverige så var 4% utrikesfödda 1960. Idag är den siffran 20%. Tittar vi på det här århundradets kommande migrationstryck till Europa så är det massivt. Det finns prognoser som visar att om möjligheten fanns skulle 500 miljoner människor vilja ta sig till Europa. Det motsvarar hela EUs befolkning. Och tar vi bara en fallstudie av landet Niger så hade det landet 3,5 miljoner invånare 1950, 20 miljoner invånare idag, 100 miljoner invånare år 2100. Många afrikanska migranter har konkurrenskraftiga löner i sina hemländer men väljer ändå att försöka och komma till Europa. Och när vi analyserar asylrätten, det vill säga rätten till att komma till Europa och söka asyl, då måste vi ta in Europas kulturella, ekonomiska, trygghetsmässiga intressen i detta. Och det tycker jag inte att majoriteten av svenska Europaparlamentariker gör. Sen så har jag också tittat på regeringens ståndpunkt i förhållande till det här förslaget. Och det är ju märklig läsning därför att man uttrycker sig positivt eller försiktigt positivt till ett förslag då som vill slopa principen om att söka asyl i första säkra land och ersätta den med ett utvidgat anhörigbegrepp. Det vill säga att i praktiken så räcker det om man tar sig 2 kilometer från det turkiska fastlandet till den grekiska övärlden och råkar ha en kusin eller farbror i Sverige eller har studerat i Sverige, så är det alltså Sverige som bär ansvaret för att hantera den asylsökan och eventuellt kanske också flyga vederbörande till Sverige. Det är ett förslag som strider direkt mot svenska intressen, men den svenska regeringen viftar som vanligt med den vita flaggan och vill inte ta strid med kommissionen. Och Ylva Johansson har uppenbarligen haft full kännedom om den svenska regeringens oförmåga att förhandla i Bryssels korridorer, så att hon visste att hon kunde köra över Stefan Löfven på den här punkten, för det har hon gjort. Det här förslaget är absolut i Italien, Spanien, Greklands intresse, men det är inte i Sveriges intresse som har tagit emot så oerhört många och därmed kommer det få ett förstärkt migrationstryck på sig med det här förslaget. Någonting som jag kommer att arbeta extra för, jag är utsedd till skuggföredragande för ECR-gruppen i frågan om screening, och den senaste tidens terrorhändelser i Europa visar ju på den enorma vikten av screening. Här har vi ett fall, terrorattentat i Nice, där en islamist går in i en kyrka och halshugger människor, däribland en gammal dam, en månad efter att han har kommit som påstådd flykting till Lampedusa. Det vi menar är ju att vi måste ta DNA-prov på de människor som söker asyl. Om de sen blir medborgare i ett senare skede så kan man radera den datan. Men man måste göra det, man måste samköra register. Vi måste se migrationsfrågan också utifrån de europeiska medborgarnas perspektiv och intressen.
Tack så mycket Charlie Weimers, och jag såg att Rikard Larsson lite grann skakade på huvudet när du refererade till Sveriges regering. Han får snart möjlighet att bemöta det, men jag tänkte dessförinnan Malin Björk att jag skulle vilja fråga dig hur du ser på kommissionens förslag, och jag har läst på er webbplats om ert uttalande. Och ni skriver att EU-kommissionens nya migrationspakt frånsäger sig EUs internationella skyldighet att upprätthålla rättigheter för människor i nöd. Instämmer du i det? Nu hör vi inte dig. Ska vi se om din mikrofon är på. Jag hör fortfarande inte dig. Tittar jag på min ljudtekniker här om felet är på. Då, varsågod. Är det... Nu hörs jag. Nu hörs jag bra. Bra. Jag måste säga, absolut, vår koordinator har uttryckt det väldigt klokt. Men jag måste bara säga det att i de här sammanhangen när vi sitter utspridda och där vi faktiskt inte har en riktig debatt, där vi befinner oss och vi på samma ställe, så det är svårt att behöva sitta och lyssna på. Och ni kan inte se då hur väldigt många av oss andra faktiskt har starka invändningar mot att Charlie Weimers får stå här och bre på som den värsta orbanska dystopiska företrädaren. Och det där tror jag att vi ska dra lärdom om när vi kör såna här debatter faktiskt, hur vi ska hantera det. Det är nämligen så att det där är en väldigt perifer position som han uttryckte. En hel del av det som har sagt. Jag vill också skicka med en egen fråga, och det är att vi har under de senaste veckorna noterat ett stort antal flyktingbåtar som har anlänt på Kanarieöarna. Kanarieöarna som för de flesta svenskar är kända för någonting helt annat. Många av de här båtarna har kommit fram och människor har räddats, men flera av de här båtarna har också gått under och människor gått bort helt enkelt. Hur har det kunnat bli så här, och vad behöver göras för att få slut på de här tragedierna? Tack. Nu måste jag skriva upp din fråga, för precis som du säger, man sitter ju här och hoppar. Ja, det här är inte bra för mig. Mitt hjärta slår väldigt hårt. Och samtidigt så hör jag ju också saker som gör mig väldigt glad hos några av mina kollegor. Men först så, jag vet att detta, att när vi har webbinar, att det inte är som när vi syns. Men precis som Abir sa, det får vi hacka i oss. Vi lever i coronatiden. Men att Charlie Weimers får stå och upprepa osanningar nästan utan att bemötas, där går ta med fasen gränsen. Han talar om 500 miljoner människor som vill till Europa, och han gör det i en retorisk abbevinkel, som om det faktiskt vore 500 miljoner människor på väg hit, lika många som bor i hela EU. Han kunde lika väl börja hålla på och skämt, alltså det låter som ett skämt, 10 000 tyska bögar. Alltså återigen, det finns fakta, och låt faktan tala. 2019, alltså förra året, så var det 612 000 som ansökte om asyl i EU. Och 230 000 av dem fick asyl. Bara så att det är siffrorna vi kan diskutera. Och detta kopplat till terror. Människor flyr från terror. Och jag tyckte att Bir la ut texten kring just detta på ett väldigt bra sätt. Det är 80 miljoner människor på flykt i världen. Den stora, den absoluta majoriteten av dem finns i grannländer. Det är alltså en väldigt, väldigt liten del som ens tar sig till Europa. Och så vill jag också säga, innan jag svarar på frågan om detta, att Tobé på ett storebrorvis beskyller mig och kanske andra för att hålla liksom högtidstal eller brandtal om mänskliga rättigheter. Samtidigt som han själv liksom lägger ut texten på ett väldigt brett och ja, retoriskt vis för sin ståndpunkt. Så här är det. Jag är beredd att kompromissa om mycket. För det var ju det Tobé också menade, att vi måste ta ansvar nu och faktiskt komma framåt. Ja, jag vill ta ansvar och jag vill kompromissa mycket. En färgen på huset till exempel. Men jag kommer aldrig kompromissa om mänskliga rättigheter, om konventioner, om lagar, om asylrätten. Aldrig. Och vilka är vi om vi börjar backa från de grunderna för den politik vi har byggt upp? Det är ju att spotta alla de människor som arbetade fram just dessa konventioner.
dessa rättigheter i ansiktet. Det är ju just nu vi måste stå upp för det. Och du får tycka att det låter hur brandtalet som helst, det bryr jag mig inte om. Men det är just nu vi behöver stå pall och stå emot. Och om det gör att det blir svårare att komma fram till en politik som bär, ja, det må så vara. Men börjar vi backa från de grundläggande principerna, då är det ju fritt fall framåt. Och så då kort till frågan. Precis som du beskriver så har det ju, så tar nu människor i desperation farliga och farligare vägar. Och senast nu häromdagen så var det ju till Kanarieöarna. Och frågan var väl, vad ska vi göra åt detta? En sak som vi också vetenskapligt vet att vi måste göra, som det finns flera internationella studier kring, det är ju att investera i dessa länder. Investera i till exempel i Västra Afrika, där man vet att det finns väldigt många unga människor utan framtidshopp, och där vi samtidigt då som det internationella samfundet eller olika delar av det har till exempel fiskat ut fisken utanför Västra Afrikas kust så att människor får ännu svårare att leva där, så skulle vi kunna investera i utbildning och återuppbyggnad. Det är ett verktyg. Och någonting som jag vet, och jag har själv i ett privat samtal med Ursula von der Leyen också talat kort om detta. Men det är ju sån sak som vi skulle kunna göra väldigt, väldigt mycket mer av och som vi idag inte gör. Tack. Tack så mycket, Alice Bah Kuhnke och Charlie Weimers. Du har fått mycket kritik för ditt uttalande här. Jag gissar att du kanske vill bemöta den kritiken. Och sen undrar jag också lite grann hur långt det här arbetet har kommit i Europaparlamentet. Vad är din bedömning? Varsågod. Ja, först vill jag bemöta Alice Bah Kuhnke. 500 miljoner människor som skulle migrera till Europa om möjlighet fanns bygger på siffror från Ipsos och Agence Française de Développement, alltså en fransk myndighet. Kolla dem själv. Jag skulle väl inte vara så dum att jag står här och hittar på siffror, Alice Bah Kuhnke. Skärp dig. Sen så vill jag vända mig till Rickard Larsson, som påstår att jag är extrem och kommer med nidbilder. Är det en nidbild att påstå att terroristen i Nice kom till Europa som påstådd flykting via Lampedusa? Är det en nidbild att hävda att den stora migrationen till Sverige och Västeuropa saknar historiskt motstycke? Är det en nidbild att beskriva befolkningsexplosionen i Afrika som pågår i detta nu? Är det extremt att förespråka gränsskydd, återvändande av personer som saknar asylskäl och att detta måste bygga på frivillighet bland medlemsländerna? Är det extremt att motsätta sig en utökning av anhörigbegreppet som skulle sätta ytterligare migrationspolitisk press på Sverige? Du och jag kan väl åka till Rinkeby, Rosengård eller Molenbeek i Bryssel och tala om vad som är normalt och extremt, Rickard Larsson. Tack så mycket, Charlie Weimers. Hade du en bedömning av hur det ser ut med förhandlingarna, hur långt ni har kommit? Ja, kommissionen satte ju en väldigt ambitiös tidsplan för det här som jag bedömer vara ganska orealistiskt. Detta kommer och måste få ta tid, och jag hoppas att EPP som Thomas Tobé tillhör väljer att försöka söka stöd för ordning och reda på den europeiska yttre gränsen med konservativa partier istället för vänsterliberala partier. För de vänsterliberala partierna kommer att motsätta sig gränsskydd. De kommer att motsätta sig en fungerande screening. Alice Bah Kuhnke röstade igår emot förstärkt gränsskydd exempelvis i en votering vi hade. Så här sitter ju EPP med nyckeln till en ansvarsfull migrationspolitik. De är vad man skulle kalla vågmästare, och jag hoppas att de väljer rätt väg där, och jag hoppas att Thomas Tobé inte stödjer något förslag som innebär ett ökat tryck på Sverige i form av ett utökat anhörigbegrepp. Tack så mycket, Charlie Weimers. Vi återkommer snart till Thomas Tobé, som inte är först han kanske vågmästare utan det största partiet i partigruppen i Europaparlamentet, den näst största, den socialdemokratiska gruppen. Men jag vänder mig till dig, Malin Björk. Vad är din reaktion? Jag gissar att det är någonting du vill bemöta, och så är jag också lite nyfiken på din bedömning av vad man kommer att kunna komma överens om av allt detta med råd. Varsågod. Ja, först ska jag bara säga att jag är naturligtvis en stark anhängare av de här webbinarierna, men jag tycker, precis som andra har sagt här, att det är problematiskt när man inte kan bemöta faktafel och någon slags nästan trumpistisk fake news-retorik. Men vi får göra på det här viset som vi har nu.
Varsågod. Ja. Jag har aldrig påstått att 500 miljoner människor är på väg till Europa. Vad jag hänvisar till är attitydundersökningar om människors inställning. Och jag tycker att det tillhör intellektuell hederlighet att man inte hittar på citat av sina meningsmotståndare. Ett annat citat som Socialdemokraterna hittar på är att jag kopplar alla flyktingar till terrorism. Nej, men den personen som begick terrorbrottet i Nice, han var påstådd flykting, och det understryker behovet av en fungerande screening vid Europas gräns, att man tar DNA, att man samkör olika register så att personer med våldsam eller islamistisk bakgrund inte kommer in i Europa. Medlemsstaterna ska få bestämma över migrationen själva. Vi ska ha en skarp första landsprincip, det är i Sveriges intresse. Vi ska ta kontroll över den yttre gränsen, och vi måste öka återvändandet av personer som inte ska befinna sig i Europa. Tack så mycket, Charlie Weimers, Sverigedemokraterna.